jag köra Fireworld championat med Grand Dragon som säljsklubb. Så det är kul i... Så jag tycker på så här till YouTube. Några sätt. Så nu ska jag jättemånga till YouTube och de tror säkert att jag kommer med. Ja, för jag tycker att det är rätt så tidigt. Vad har ni håret? Nej, men vad har varit med hår? Nej, det var inte så vackert. Nu är jag en sån stor fråga på det här. 5, 3, Farshield. Stänger käften. Okej, jag vill inte vinna hela dagen, men jag vill jättegärna vinna. Så då blir det jättebra för mig här om jag vinner. Det är inte högsta nöjda men alltså nej. Kom igen Ted! Eller varför säger jag på någon annan när jag själv vill vinna? Men kom igen då. Undrar vad jag får satsa. Oj, vad jag ligger på. Oj, det där var inte meningen. Förlåt. Nej, vad gjorde jag? Alltså varför ser du? Nej, skitest! Åh nej, kom igen nu. Du ska vinna. Du ska inte ligga sist, du ska ju vinna. Kom igen nu. Annars är jag inte kallad för Zlatan. Det är inte världens bästa mening nu. Nu ligger ju jag sist såklart. Men alltså, jag kommer inte få det där. Det kommer inte få göra. Jag kommer bara få 5 kilo. Nej, nu blir jag förbannad. Men jag hade tyvärr bromsat där. Åh gud, jag hatar nästan. Man kan inte vara lite snabbare åtminstone. Kom igen, bli inte påkörd nu. Kör! Alltså gud, nu är den första mål. Usch, jag hatar det. Jag kan aldrig vinna. Åh nej, vad jag hatar den här nu. Usch! Nu blir jag förbannad. Ja, det är en... Jag trodde där. Det var helt konstigt. Ja, kan inte någon vara i mål nu då? Som jag kom sist. Alltså jag vet inte vilken plats jag kom på. Fattar ni? Alltså jag vet vilken plats jag kom på. Jag är jätteförbannad på min häst. Och förlåt Frida. Jag blev bara så arg. Ingen mål. Ingen mål. Nej, det är typ som jag. Okej. Men kan någon vara i mål? Ja, jag pausar tills det där händer. Så. Och nej, Fred kom på världens bästa plats. Hur kunde jag komma sist? Hur kunde jag komma sist? Jag trodde jag skulle komma på... Alltså jag förstår varför, men min häst är inte så långsam.